Ja, dags för lite motivation här igen. En bra grej är att tänka på, underskatta inte vardagsmotion och rörelsepauser. Det är någonting som väldigt många människor underskattar. Det handlar om att bryta stillasittandet. Vardagsmotion, ja, det är att vi ligger till rörelse i saker vi ändå gör i vår vardag. Rörelsepauser, ja, det kan vara att ställa sig upp mellan varven av sol och kanske trampa lite grann eller jobba lite med axlarna. All rörelse räknas. Glöm inte att ha kul också. Ha det bra!